Go! Häng med! Doktorn sa att fettet trycker mot organen. Kommer han bli i form eller kommer han dö? Ska läsa en kärlek match mot dig? Sammanlåget! Jag söker på att han vill det då. Jag behöver inte bli mer bekväm med obekväma situationer. Men det behöver du! Det var i resten av Käftsmällspodden. Vi ska inte ha något efter. Klipper du till det så att det ser bra ut så. Jag kanske är med lite som moraliskt stöd, men det är inte min resa. Det är inte jag som kör. Det är all or nothing, nej, men fucking nothing. Det är nog med natten. Det är nog med natten. Han tror att han är skriven. Han ger aldrig upp. Den här rösten låter så här för att du är fet. Men din röst då? Ja. Nu går vi hem.